USAs president tar emot Saudiarabiens kronprins. And Trump doesn't give a fist pump. De träffas och gör upp, tar i hand på mångmiljardaffärer. Och någonstans till efterrätten kanske, där i Vita huset, snackar de förmodligen också lite golf. Torernas framtid, inte bara kärnvapenfrågorna, avgörs faktiskt av Donald Trump och Mohammed bin Salman. Långt från storpolitiken, nere på gräsrotsnivå. Samtidigt i Orlando, Sveriges genom tiderna bästa herrgolfare bestämmer sig och meddelar att hans professionella karriär kommer att fortsätta. Är man en tävlingsmänniska ute i fingerspetsarna och har hållit på med det här så länge så är givetvis tävlandet ger ju en boost. Henrik Stenson öppnar här och nu för detaljerna och tankarna bakom beslutet. Det här blir på någonstans sista kapitlet. Det kanske blir en bra headline. Responsen hos idrottspubliken är omedelbara och starka. Texterna från sportredaktionerna är hetsiga och i stora delar direkt felaktiga. Det behöver man inte heta Donald Trump för att tycka. Because your news is so fake. Vad händer med golfen i stort? Är alla där lika inför reglerna egentligen? I have no idea. I really can't give you an answer. Och hur behandlas vissa svenska stjärnor jämfört med andra? Frågor, svar, exklusiv intervju här i Sportens agenda. Om sanningar och konsekvenser. Om golfens grumliga regler, pressens slentrianmässiga narrativ och Stensons faktiska drivkrafter. Ja, nu kör vi. Allra först, vad tycker vi och tänker vi egentligen när Sverige som land gör omfattande affärer, initierar militärt samarbete, utvecklar utbildningsutbyte med mera med Saudiarabien? Axelryckning eller bestörtning? Och hur reagerar vi och känner vi när Armand Duplantis hoppar stav i Shanghai till exempel, Sara Sjöström vinner VM-guld i Doha, hopp- och dressyrlandslagen toppar med världscupsegrar i Riyadh? Var det samma när Alexander Isak flyttade och lirade i Saudis färger som när Henrik Stenson valde att förlägga sin golf på LIV-touren? Svenska företag som idkar handel med och idrottare som tävlar för och i odemokratiska länder. Exemplen är många. Reaktionerna olika. Robin Quaison var välkomnad forward och målskytt för fotbollslandslaget också under alla år när han spelade för Al-Ettifaq. Alexander Isak på PIF-fondens lönelista var inga hinder det heller. Henrik Stenson blev däremot omedelbart ratad och avknoppad från allt av Golfförbundet när han sommaren 2022 bytte tour. Sedan 3 år tillbaka har de offentligt tagit avstånd från allt det Henrik Stenson gör och det han står för. Han kunde inte vara en förebild, sa generalsekreteraren, och han höll fast vid det, sin åsikt, också när vi i 18 minuter i somras beskrev Stensons egen satsning på barn, junior och paragolfare. Hos förbundet däremot är han någon som citat urholkar sporten. 18 minuter bad generalsekreteraren Gunnar Håkansson om en kort intervju om det nya Play-projektet och om status i relationen till Stenson. Det blev ingen intervju. Svaret från Golfförbundets högsta tjänsteman är att alla initiativ är bra i en tid där juniortillväxten är enorm. Men att i det brutna samarbetet har förutsättningarna inte förändrats. En intervju tillför inget. Olika reaktioner och skilda narrativ. Den svenska sportpressen tycks generellt ha bestämt sig för att följa just förbundens respektive hållning. Några fotbollsspelare, axelryckning. En golfare, bestörtning. Golfvärlden är en komplex del av den globala sporten just nu. Saudiarabien ser det som en av de viktigaste vägarna framåt för att nå ut till publiken som ett bättre land och ett framtida turistmål. LIV är en stor satsning, men det finns finanser och kopplingar till alla tourer, både på herr- och damsidan. Och det är med all säkerhet också på dagordningen när Trump tar emot bin Salman. Att ena den splittrade golfen och gärna än mer både på Saudis och Trumps egna banor. Att snacka Saudis kommande fotbolls-VM med Cristiano Ronaldo, ja, förmodligen det också.
När det gäller golfen handlar det inte bara om olika reaktioner utan faktiskt olika regler. Den annars så strikta sporten vad som får göras och inte har svårt att navigera i vad som ska gälla för spelarna på de olika tourerna. LIV har utmanat och förändrat. Så pass att ingen vet vilka reglerna egentligen är. When do you expect to hear back from the DP Tour on your appeal? I have no idea. I'm sorry, I cannot comment on that. No. First players renounced their membership. Yeah, but they got suspended first. Några snabba exempel på det som vi har beskrivit i 18 minuter. Ian Poulter, Lee Westwood och Sergio Garcia spelade alla på DP-touren men fick böter för varje LIV-tävling de ställde upp i. Så de sa upp sina medlemskap på DP, tidigare Europatouren. De drev en rättsprocess men fick avslag av en 3-mannajury. Det ska alltså inte gå att kombinera LIV och DP. Men så valde även Jon Rahm och Tyrrell Hatton att spela på LIV. De har också protesterat mot sina böter, men de har fått spela vidare på DP, trots att den där juridiska frågan egentligen redan har prövats. Is there some difference? I don't know. I think the weight of the Ryder Cup might have something to do with it. Just det, DP-touren har dröjt med att pröva Rahm och Hatton eftersom de behövdes i Ryder Cup, tävlingen som är helt avgörande för DP-tourens existens. Garcia å sin sida lät LIV betala böterna för att få spela DP och göra sig tillgänglig för Ryder Cup. Pay yourself or help from LIV Tour again? I'll just pay whatever I have to pay. You know, it's what it is, and you know, it's not something that I'm focused on. Han försökte, men lyckades inte ta sig in i laget. Snårigt? Absolut. Olika måttstockar? Definitivt. För att förtydliga. Jon Rahm fick alltså bejublat spela och vinna den tävling som Henrik Stenson blev av med kaptensrollen för. Hur det nu smakar i munnen hos de som reptilmässigt hetsar och gissar. Mer specifikt om och med Stenson. Hörde du ljudet? Numera utslagen från LIV-touren. Det som det svenska golfförbundet sa var en omöjlighet. Och en hållning som de bröt alla band utifrån med tidernas Sverige-etta. Att betala böterna och återuppta medlemskapet på DP-touren är Stensons chans för att kunna fortsätta spela professionell golf. De riktiga siffrorna, de korrekta detaljerna och de personliga tankarna. Henrik Stenson, 50 år kommande vår. Berätta först, Henrik, vad är det som har hänt på sistone? Nej, men det som har hänt är att böterna från 2022-23 på DP World Tour är avbetalda och då väntar det. Och mitt nytt medlemskap är ansökt då från slutet på november här och för nästa säsong. Och då är det 7 tävlingar tror jag, avstängning också som ligger sen det här då ett antal år tillbaka. Så att enkelt summerat så vi kan spela DP World Tour vad vi vill från och med mitten på januari 2026. Och även då fri att spela Senior Open som arrangeras tillsammans mellan DP World Tour och R&A. Och när man har fyllt 50 så är minimikravet på antalet tävlingar en då på DP World Tour. Så att det är väl egentligen mycket mer än det är det inte som har hänt. Hur höga var böterna som du betalade av? Eller som LIV betalade åt dig? 625 000 pund var det som låg sedan 3 år tillbaka där. Så det är inte de 12,5 miljoner kronor som det har skrivits om? Nej, normalt sett så är det inte det här några belopp eller böter generellt sett och sånt där som torerna brukar gå ut med. Men det har en tendens att det bara gissas hej vilt till höger och vänster. Så jag såg också det att det stod att det var 1 miljon pund där och i en annan kontakt med media då så frågade de, ja men säg vad det är då så att vi kan få rätt på det. Och då valde jag att berätta vad de böterna var som låg sedan tidigare. Men det var väl uppenbart att
det hade läckt ifrån DP World Tour, tror jag, i någon form. Eller de hade blivit tillfrågade i alla fall om böter var betalda och nytt medlemskap var ansökt om. För det var ingenting som jag hade berättat för någon. Men du betalade inte, det var Livtouren som betalade åt dig? Ja, vem som betalar böterna är ju egentligen orelevant i den här frågan, om man inte är väldigt nyfiken. Ja, men jag är ju det och jag tror folk är. Ja, och då är det ju jättejobbigt att jul snart är på väg också. Med alla paket som man inte vet vad det är i och sånt ju. Så att, du vill inte berätta, eller kan du bekräfta att det var Livtouren enligt ditt kontrakt med Liv som betalade? Ja, vi har ju haft, när vi signade på för Liv 2022, så var det ju en pott pengar som låg för eventuella böter och twister och annat sånt där också. Så att det är väl inte helt omöjligt att en del i alla fall av de här pengarna har kommit därifrån. Varför lockar DP-touren igen? Eller är det just att komma in på de seniora tävlingarna som gör att du ser till att det blir så här? Ja, det är väl en kombination egentligen. Vi är ju fortfarande... Jag hade väl inte tänkt att du och jag skulle ha det här samtalet kanske riktigt ännu. Det var väl en plan att jag skulle få alla säsongsplaneringar och se hur jag kände det och formalisera planerna för 2026 helt enkelt innan vi börjar prata 2026. Men i och med att det här blev lite av en nyhet så hamnar vi ju lite grann i många frågeställningar och sådär. Så då känns det väl lite enklare på ett sätt och kanske ventilera några tankar och lämna lite grann besked hur man tänker och ser på framtiden i alla fall. Så att ett är det ju, det här blir på någonstans sista kapitlet. Det kanske blir en bra headline. Istället för det smakar dåligt i munnen eller något annat, så kan vi ha sista kapitlet. Och jag vill ju vara i ett läge där jag har mina möjligheter öppna helt enkelt. Jag har inte bestämt exakt hur min säsong eller hur den kommer se ut under 2026. Det enda som är klart är väl att vi siktar på att spela tävlingsgolf och ett antal tävlingar. Men när vi drar igång och hur mycket och var vi spelar är inte bestämt i nuläget. Men i och med att det här är så att säga avstädat med Europatouren då, eller Deep World Tour, så har jag ju möjligheten att spela. Jag tror jag har 6 fulla säsongers medlemskap eller kategori så att säga, från det man har spelat ihop under åren då. De har ju en kategori som ger starter beroende på hur meriterad man är. Så att jag tror att jag har ungefär 6 säsonger framöver där som jag kan spela om jag vill det. Så att då är i alla fall DP World Tour är möjligheter. Senior Open veckan efter Open är också en möjlighet, vilket känns som ett naturligt steg om man är kvalificerad dit och spelar de 2 veckorna ihop då i juli. Är det elakt att säga att du är lite tvingad till någon slags förtidspension eller att bli veteran lite tidigare än du hade tänkt? Nej, både ja och nej. Jag menar absolut, så det är klart att hade jag hållit mig kvar på Liv så ser jag ju inte att jag inte hade spelat 1 år till på Liv under 2026. Men nu blev det ju inte så då. Givetvis så känner man att man fortfarande vill spela och det gör jag ju, så då ser jag ju över vilka möjligheter jag har att spela där jag har förtjänat en plats och spelat mig till en plats och det finns möjligheter att spela, och sen lägger jag ju mitt eget schema därefter. Och givetvis så är det väl först och främst några av majorsarna på seniortouren som är de som vi tittar mest på. Mm. Du har varit professionell i ett kvarts sekel och lite mer än det. Vad är det som driver dig? Vill du bevisa någonting mer för andra eller för dig själv? Vad är drivkraften egentligen? Ja, det är väl en kombination av saker som jag har sagt tidigare. Ett är väl tävlingsmomentet. Är man en tävlingsmänniska ute i fingerspetsarna och har hållit på med det här så länge så är ju givetvis tävlandet ger ju en boost och är ju någonting som är intressant. Sen spelet som själv, alltså spela golf, det var där man började långt före professionella tourer och resa världen över. Så spelet är ju fortfarande spelet någonstans, och det har man ju alltid med sig. Och sen känner vi fortfarande att
kan jag få mina bitar på plats, vilket jag givetvis inte har haft speciellt ofta och speciellt mycket de senaste säsongerna, så känner jag fortfarande att på rätt typ av banor så kan vi ju vara konkurrenskraftiga på en hög nivå fortfarande. Så att det är en kombination av de bitarna. Men älskar du spelet så mycket, eller är du rädd för att lägga av? Nej, jag tror att jag älskar att tävla. Jag tror jag älskar att tävla mer än vad jag älskar spelet på ett sätt. Sen så gillar jag fortfarande att stå och träna. Om man åker bort på pitchgrinen och så vet man att det är den här lilla 23 meters pitchen med lite spin som jag vet ju hur jag ska slå den och kan slå den och har slått den. Men funkar det inte just nu så sitter det ju en liten jävel på axeln som säger att men hur ska vi lösa det här då? Och så står man ju där och meckar och har sig. Och jag menar, det har ju inte försvunnit bara för att man har spelat så länge som jag har gjort, eller man har varit framgångsrik heller. Så att det är väl en cocktail av olika ingredienser, kan man säga. Live-äventyret blev 3-årigt. Ja, 3,5. Okej. Det kostade dig kaptensrollen i Ryder Cup och lite status kanske. Var det värt det? Det är väl alltid svårt att sätta olika sådana grejer. Vi fattar ju beslut efter olika, vad ska man säga, vad som finns framför en vid det tidpunkten. Vissa grejer kände man väl att det är en stor risk att det kommer bli X eller det kommer bli Y, och det är ju det. Så att, men ja, jag har ju sagt det tidigare. Det är klart att jag hade önskat att det föll ut på ett annat sätt, men jag ångrar ju inte att jag spelade Liv. Med ett medlemskap på DP-touren, då är du ju kvalificerad att bli Ryder Cup-kapten igen. Ja, det vet jag inte faktiskt. Kan man vara det om man inte har hållit medlemskap under något år? Det vet jag inte. Det kanske finns någon klausul någonstans. Det går nog att hitta någon klausul emot det, men jag tror inte att vi behöver fastna i klausuler, utan det tåget gick ju vid den tidpunkten och hade säkert kanske eventuellt gått, även om jag skulle ha tackat nej vid det tillfället och bli kapten, så kan vi ju bara sitta och gissa om det var Poulter och Westwood och Garcia och andra, så är det möjligt att hade man inte tagit den möjligheten då, så att säga. Sen givetvis tråkigt, och det var ju inte ensam om att tycka att det var tråkigt att det blev som det blev, och det var ju många andra som blev både besvikna och irriterade och förbannade på mig på grund av de valen jag gjorde och att det föll ut över Ryder Cup, så att säga. Men ja, det är ju vad det är, och vi går vidare därifrån. Hur tuggar du i dig ganska fräna kommentarer både från journalister, krönikörer och publik? Det finns väldigt mycket annat också, positivt och välkommen tillbaka, kul att se dig igen. Men hur hanterar du det där? Nej, vi är väl ganska luttrade vid det här laget, kan man väl säga. Vi har väl sett och läst en hel del tidigare också, så att det är väl inget nytt. Folk har ju rätt till sin åsikt. Så är det ju. Däremot så blir man väl trött ibland när folk vädrar sin åsikt när de inte har någon fakta eller inte har någon kunskap. Och det är ju ganska stort bortfall av båda de två ingredienserna hos en del. Och det är klart att men det är ju ingenting som jag kan göra åt. Jag ser ju vad jag har framför mig, mitt liv, min karriär, min familj. Vill någon sitta hemma framför tangentbord och häva ur sig en massa tråkigheter, så får det ju vara dem. De har nog inte så jättekul de stunderna de inte gör det heller, kanske. Jag vet inte. När tävlar du nästa gång och var? Ja, det är ju frågan. Som sagt, jag får återkomma när jag har lagt schemat exakt på de bitarna. Men det går ju ett senior PGA-mästerskap i Florida mitten på april, så att det är väl någonstans ligger väl med i tankarna. Och sen har man inte spelat under 8 månader med ett skårkort i handen, så kanske det är dags att titta på något genrep innan också då, om man lägger lite mer vikt vid den tävlingen. Så att men någonstans kanske i mars. Men samtidigt så känner jag att jag vill ta den här tiden nu. Nu har jag möjlighet att ha en ännu längre off-season som vi inte har kunnat haft tidigare. Jag har varit ganska sleten sista 1,5 åren och känner att varför inte ta den möjligheten att kunna vila upp sig och träna upp sig och känna att man
att man har lite extra energi när man ska i så fall då tillbaka och tävla igen. Så förhoppningsvis så ger ju den här tiden möjlighet till kroppen att återhämta sig, och jag har även fått tid att jobba på spelet som sagt, för det har ju inte varit där det behöver vara heller under de sista säsongerna. Så att vi skyndar väl långsamt på det, jag har ingen stress. Och sen, jag menar, det har varit mycket positiva grejer med att spela på LIV, men det finns ju positiva vinklar med att inte göra det också. En är ju att jag styr min egen tid och mitt eget schema nu, så vill jag spela mer så kan jag göra det. Under en viss period vill jag spela mindre mitt i säsong, så kan jag ju välja att göra det också. Så att det är ju aldrig något ont som inte har något gott med sig. Så att jag väljer att se de positiva bitarna i den situationen som jag befinner mig i. En sista sak, och det är ju inte alla som kan se fram emot att fylla 50. Men det kan du. Ja, jag menar så, för alternativet är ju inte bättre liksom. Grattis i förskott. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Så återkommer vi när vi har en mer detaljutstakad resa framöver då. Det kan du lita på. Vi hörs igen. Ja, det gör vi. Ha det.